Tjena ABB. Hej ABB. Hej ABB. Hej ABB. Jonas Burström heter jag, före detta ABB-elev. Numera är jag student på Luleå Tekniska Universitet. Vid Luleå Tekniska Universitet. På Luleå Tekniska Universitet. På måndag kommer jag och snackar för er om livet efter studenten. Det blir inte bara pluggsnack, det blir en hel del annat också. Det blir så kul. Vi ses då. Ha det bra. Vi ses då. Så vi ses då.